3332 Figuren wie Sir Graphen til andregradsfunktionen f av x ge exempel på en primitiv funktion til f stort f x av x. Som vi ser i andregradsfunktionen den här, så vi förväntar att vår primitiv funktion ska vara tredje grad. Men vi kan leta efter den här. Vi kan leta f av x. Kan göra det. Så, då har vi negativ 1 där, och 1 där, och sen har vi 1 där också. Då har vi k, sen har vi x minus 1, x plus 1. Sen kan vi använda när x är 0, så har vi 1 där, så k minus 1 plus 1. Så k är negativ 1. Ja. Negativ k är lika med 1. Så k är negativ 1. Så har vi f av x är lika med negativ. X subtraherar med 1. X adderar med 1. Då har vi negativ 1. Det här är konjugata. Så har vi x upphöjt till 2 minus 1. Så har vi 1 subtraherar med x upphöjt till 2. Alltså negativ och negativ blir positiv och negativ och positiv. Blir det negativ f av x. Nu är vi redo att leta efter bara ett exempel då. Ge exempel bara. Okej. Primitiv funktion blir det. Här just nu är x upphöjt till 0. Så har vi x subtraherar med x upphöjt till 3. Dividerat med